Ja, tack. Och nu när jag har alla samlade så vill jag passa på att tacka för mig och säga att det var en fantastisk födelsedag. Och jag tackar alla hjärtligast för att ni ville göra mig sällskap på denna fina dag och gjorde den till min, till ett av årets bästa dagar för att säga. Så skål och välkomna och njut av resten av festen. Skål. Skål.